Då ska vi se. Jag ska bestämma limes x går mot oändligheten för t'x och tolka resultatet. Så vi får derivera t'x. Då har vi minus 0,3 gånger 60. Det blir minus 18. E upphöjt till minus 0,3x. Och derivatan på en konstant term, den är ju 0. Och så sen tittar vi vad som händer när x närmar sig oändligheten. Jag kan snygga till den här liggande åttan här, oändligheten. För minus 18 e upphöjt till minus 0,3x. Och när x blir ett väldigt stort tal så blir det här ett jättestort negativt tal. E upphöjt till ett stort negativt tal. Det blir mindre och mindre och mindre och närmar sig 0. Så minus 18 gånger ett tal som närmar sig 0, ja det blir ju 0. Så gränsvärdet här blir 0. Så svar här då. Det betyder att förändringshastigheten t' av x går mot 0. Vi kan skriva så här. Går mot 0 grader Celsius per timme. Det vill säga att temperaturen kommer inte att förändra sig. Temperaturen på drycken kommer att bli konstant. Så där, den kommer inte att ändra sig. Så vi skriver här också att t' av vi ska skriva limes t' av x är lika med 0 då. X går mot oändligheten. Så där. Då har vi, tror jag, fått med allt här.